Liknande Nilsson, derbyvinnare och segerskytt, 5-2 mot AIK. Hur ser du på matchen och på kvällen? Nej, men jag tycker vi gör ändå en stabil insats idag. Och sen, ja, men det viktigaste av allt, vi tar med oss 3 poäng liksom och vinner. Och magisk kväll. Ja, känslan där när slutsignalen gick och firade med publiken och med lagkamraterna. Hur var det? Nej, men det är ju underbart. Det finns inget bättre. Speciellt med, ja, med det stödet vi har och med grabbarna i laget. Så att det är underbart. 5-2 till sist, som sagt. Avgörande 3-2 målet gjorde du. Berätta om det. Nej, men jag kommer emot en läge där mot backen. Så försöker jag väl, ja, men, skjuta igenom honom. Såg inte första pucken gick in, men jag hörde det. Så att, nej, men jätteskönt var det. Bra trycker satt in där i sekvensen innan också. Ja, det var jobbigt byte där. Det var mycket fram och tillbaka. Inblandade även i en situation där i tredje perioden som för en stund trodde och hoppades var mål, men så blev det inte. Nej, precis. Jag vet inte var de ser egentligen, men ja, det är inget vi kan ju åt nu, utan det är, vi vann. Precis, och 3 poäng, och när derbyveckan startar på bästa vis. Hur ser tiden ut fram till torsdag och borta derbyt? Nej, men vi tränar imorgon. Och sen är det bara nollställa här när vi tränar imorgon. Och sen så är det full fokus på torsdag. Elin Hammarlund segrar i derbyt med 5-2. Hur känns det så här efter matchen? Det är overkligt, tycker jag. Jag har ju sett många matcher på plats på läktaren liksom, och för mig har spelat derby helt sjukt, så det är skitkul. Ja, för ikväll stod du på isen och spelade och vann derbyt för bara ett par månader sedan, så satt du själv i publiken, eller hur? Yes, det gjorde jag. Fick tag på biljetter någon timme innan match, så var det bara att åka in och heja fram. Där och då i början på november kunde du se dig själv stå på isen och spela ett derby, bara några veckor senare? Nej, det kunde jag verkligen inte. Så det var, nej, sjukt häftigt. Jag kommer inte med mig länge. De här senaste veckorna för dig, hur har de varit? Det har varit skitkul. Nyttigt, och man lär sig mycket. Fått kombinera med lite jobb när man hinner. Men sjukt gott, det är det. Blivit den här matchen, nu gissar att den här matchen såklart sticker ut ur mängden, men hur har din första tid varit, och känner du att du kommit in i gruppen och i laget och så vidare? Det känns bra. Jag har spelat med Alm och Falk, trygga liksom. Och hade en bra första match, vilket var skönt, tycker jag. Gjorde det enkelt för mig. Och sen så är det bara att försöka rida på vågen, hålla det enkelt och vara ödmjuk. Och derbyvinst, som sagt, ikväll. Vad ser du som nycklarna till att det blir de här 3 poängen? Ja, att rätt spelare gör. Producerar framåt. Starka där. Första och andra linjen. Gör det bra. Vi andra håller rent bakåt. Och det gjorde ni med bravur, seger som sagt, och firande med publiken. Hur var det att stå och sjunga där efter slutsignalen? Ja, det var gåshud. Det var det. Det var skitfint. Det har man inte kunnat tänka sig att man själv skulle få göra. Så det är... Jag har inte fattat än, men man kommer somna gott ikväll. Det kommer.